Ja, för mig handlar en rättvis omställning om en samhällsdiskussion där vi måste fundera över hur vi ska hantera både de utmaningar och möjligheter som klimatomställningen innebär. Och hur nyttor och utmaningar ska fördelas mellan olika aktörer och i ett svenskt perspektiv i olika landsänder. Jag tror att fackföreningsrörelsen har en viktig roll att spela i den här processen. Svensk fackföreningsrörelse i ett internationellt perspektiv har ju en väldigt stark position med hög organisationsgrad, representation både lokalt och nationellt och med internationella föreningar och med stor legitimitet och potentiellt stor politisk kraft. Och rent konkret vilka frågor man ska rikta in sig på. Jag tror det handlar dels om klassiska fackliga frågor som arbetsmiljö. När vi nu ställer om produktionsprocesser så gäller det att arbetsmiljöfrågorna kommer med. Det kan till och med finnas potential och liksom göra stora förbättringar om man har med det tidigt i diskussionen. Men även om kompetensutveckling till exempel. Men jag tror inte att man ska vara rädd heller att ta större roll i den mer övergripande samhällsfrågor. Så se till så att klimatpolitik går ihop med fördelningspolitik mer generellt.